Hallå där. Trevligt att se dig. Det här betyder att du har sett min dubbelgångare någonstans där ute. Det här är en CV-video om mig, Fredrik Linder. Vem är jag då? Jag kanske är mest känd som den franska kocken i filmen Canard de Philippe från 2015. I alla fall, det är här jag pluggar min master i industriell ledning och innovation på Uppsala universitet. Nyckelorden för denna utbildning är management, management och management. Det här är min cykel som tar mig runt i Uppsala i ur och skur. Och mina 51 fritidsintressen. Men framförallt älskar jag fotografering. Under mina år här i Uppsala har jag avverkat 3 år på högskoleingenjörsprogrammet i byggteknik. Samt ett års praktik på ett stort byggföretag här i Uppsala. Jag har dessutom varit engagerad i kåren, bland annat Utnarm som lokalansvarig. Fadiquit i TD-mottagningen. Materialansvarig i forsränningen. Samt så har jag varit förvaltningsansvarig på UTN. Men vad säger mina vänner om mig då? Det bästa med Fredrik är att han är världens mest omtänksamma människa. Jag skulle säga att han är väldigt driven och kompetent. Det bästa med Fredrik är att han är en riktig händeman och pålitlig i alla tillfällen. Sådär! Nu har du fått lära känna mig lite mer. Och skulle det här inte vara tillräckligt så kan du kolla in mitt CV på länken nedan. Det går också bra att länka ihop dig med mig. I och med det så vill jag tacka för att du har tittat. Lämna gärna en kommentar i kommentarsfältet så får jag veta vad du tycker om videon. Annars vill jag säga, hoppas vi ses. Ha det gott!